Hej och välkommen. Mitt namn är Niklas Wersén. Jag arbetar som naturfotograf och jag befinner mig just nu i Finland, närmare bestämt i ett gömsle där jag fotograferar kungsörn. Om du inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen, då tycker jag absolut att du ska gå in och göra det. Du får 2 videos i veckan, fulla med fotoinspiration faktiskt. Prenumerera gör du enklast som att trycka här uppe eller här nere. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Det här kommer ju bli ett litet annorlunda avsnitt för att jag kan ju inte sitta och prata så här högt i ett gömsle, eller hur, som jag gör just nu. Men det är faktiskt så att kvällen har gått här och jag ska be mig hemåt, så jag tänkte att jag skulle snurra ihop en liten introduktion här i alla fall. Så jag hoppas att ni ska finna det här spännande. Här kommer min historia om min gömslefotografering här i vackra vinterfinland. Spännande område det här också, för vi har inte mindre än 8 stycken vargar i det här området. Så ja, när man sitter på pass här så gäller det att vara jättetyst, inte bara för kungsörnen utan även givetvis då för både varg och järv, som om man har lite tur, eller mycket tur faktiskt, kan visa sig. Jag vet vad ni tänker, ser lite groteskt ut kanske, med räv och död hare, men det är sånt kungsörnen fäller i naturen, och i det här fallet så är det ju roadkill, vilket på ett sätt gör det hela mer naturligt, inte naturligt ska jag säga, men det gör ju att det används. Det som annars skulle gå till spillo, eller andra fåglar skulle ju äta upp det såklart. Korp och kråka och lite annat. Men i det här fallet så är det kungsörn som får maten. Månen skiner här uppe. Väldigt fint. Ska jag fixa till lite här framför åten också med lite snö. Det är nu det börjar bli så här riktigt spännande här. När det blå ljuset har försvunnit och ja, man börjar höra ljuden runt omkring sig. Småfåglarna, lavskrikorna är ute här och nu väntar vi bara på kungsörnen. Thank you.
fantastisk fotokväll här. Tre stycken olika individer har kommit och gått hela tiden. Ja, riktigt, riktigt härligt. Jag tror också riktigt bra bilder. Det sprack upp mot kvällen med ljuset, så jag fick ännu, just nu är det här rosa ljuset ut, och så fick jag de här fina, fina solnedgången, och sen som kronan på verken då. Hörrni? Kanske svårt att höra, men där ute så hade vi örnen, kungsörnen med andra ord. Ska se om jag kan visa. Han är fortfarande kvar här ute, sitter på. Vi gör sådär nu, zoomar här, ska vi se. Trodde jag. Ja, det är jag. Ja, hörni, vilken fantastisk kväll det här har varit, dag och kväll. Kungsörnen har kommit och gått vid flertal tillfällen, tre stycken olika individer, både på haren och på räven. Och så hade jag sån himla tur så jag också fick solnedgång den sista kvällen. Så väldigt fint ljus i den här skogen i bakgrunden. Fantastiskt. Jag har fått både flygbilder, skarpa och med rörelse och skärpa då. Men även när jag sitter här på bytet här ute, eller åtlet kanske man ska säga. Just nu är det väldigt mörkt. Det ser så ut som att det är ljust ute, men det är inte så jätteljust då. Det är rosa ljus ute, rosa med molnen. Så jag ska fota lite till. Se om jag kan få när den lyfter och sen i rörelse och skärpa. Annars så kan jag inte vara mycket nöjdare än så här. Ja, som ni kan se här bakom mig så är det ju helt kolsvart här ute, och det måste vara så, för när man sitter på örnjömsle, i det här fallet då kungsörn, ja, då vill man ju inte störa örnen för nästa grupp som ska komma in, eller hur? Och framförallt inte störa örnen om de exempelvis äter eller liknande. Så det gäller att vänta tills den sista örnen har lyft, och sen så ska det vara mörkt ute. Då kan du tryggt, både för örnarna och för de som kommer härnäst. Har man lite tur, vet ni, så får man kanske se en varg eller två på hemvägen med helljusen. Man vet ju aldrig, man måste alltid hoppas, eller hur? Hörrni, hoppas att ni har funnit fotoinspiration. Det har varit fantastiska dagar här i det här kungsörnsgömslet här i norra Finland. Jag glömde också säga, om du inte prenumererar på mitt nyhetsbrev, då tycker jag att du ska gå in och göra det. Du kommer att få två stycken, nej förresten, du får ett nyhetsbrev rakt ner i din brevlåda varje söndag. Med nyheter, fotoresor, workshop, allt nytt som är på Frösta Naturfoto, mitt företag. Och så vidare och så vidare. Ja, det var allt. Hörrni, ha det nu bra så länge. Så hörs vi. Hej då. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace.